starten för julmaraton. Nu är det dags. Det här blir kul. Hurra. Nu är det dags för tredje fordonet ut i starten och nu är det skolbuss. Framme på Staten Island, framme vid området. Och Lena äter bagels. Och är man riktigt nervös så finns det terapihundar och klappa där inne. Och det är tydligen poppis. Här är kö till det. Sitter och väntar i min startfolla. 45 minuter till start. 20 minuter kvar. Med en liten fårskock så tar vi oss framåt mot starten. Uppvärmning nolla. For the land of the free. On your mark. Oh. Starten har gått. Ja, det var ju uppför. Lite jobbigt. Men okej. Okay. Springer ner för bron nu. I 4-tempo ungefär. Lite för anfodd. För att det ska vara bra. Måste hålla igen lite tror jag. Har sprungit 5 km. Alldeles för fort. Måste ta ner. Sex, sju kilometer in genom Brooklyn. Woho! 5 miles in i loppet. Jag ligger precis på plan för 3. Det kommer jag inte klara. Vi lägger ner den planen. Vi njuter istället. Vi har det bra. Det här är New York. Det här är New York Marathon. Det här är Brooklyn. Enjoy! Första milen är gjord på 42,5. 43 kanske. Woho! Enjoy! Brooklyn! Jag är 14 kilometer sprungna i Brooklyn. Jag är lite för trött. Jag måste slå ner ordentligt så att jag kan njuta. Kommit in i det judiskt ortodoxa delarna. Här hejar man inte. Men man tittar på lite. Då tycker det är spännande. Jag har hört att de gillar oss i smyg. Tyst. Jag har målsättningar nu då. Jag vrider ner dem fullständigt. Det här är inte en snabb morgon nu. Nu ska jag bara ha det bra. Jag har mina ben. Har inte återhämtats efter den där stressfrakturshistorien som inte var det utan beninflammation. Med 10 dagars löp fritt. Nej, det går inte. Jag måste bara slå av. Måste acceptera läget. Jag har gått 18 kilometer och jag har jättetrötta ben. Och det är som att jag andas genom ett sugrör. Jättekonstig känsla. Det här kommer inte ens gå i 5 tempo. Halvvägs. Och ja, det är som jag sagt förut. Jag har inte dagen ned löpmässigt. Nu måste jag ta vara bara på det upplevelsemässigt. Det är synd att kvadda sig fullständigt och inte njuta någonting. Lite tyst över bron när man springer över. Och så välkomnas man när man kommer ner till Queens. Först står lite poliser. Och sen av alla bjällror. Thank you.
ska vi upp på bron. Queensborough Bridge. Nu ska det bli twist, sägs det. Here we go. Up the bridge. Come on. Det är Queensborough Bridge. På väg över till Manhattan. Och benen är rent skit. Ren skit. Men annars så börjar humöret bli lite bättre. Det var ju det där med njuta. Njuta, njuta, njuta. Skit i att jag blir omsprungen. Jag är vägen mot slutet av bron. Jag börjar höra dånet där nerifrån. Lite tips för den som ska springa maraton. Lägg inte en turistvecka innan och gå 20, 30 000 steg per dag. Det mår inte dina ben bra av. Det går inte så himla bra. Jo, det är vi. Gå till springa nu. Ja, ja. Jag har det kul. Ja. Jag ligger en kvart 20 minuter efter schemat. Ja. Vi ringer då. Jag får ha det bara kul. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Det här är helt jävla galet. Helt jävla galet. Lite mer rhythm and blues. Welcome to Bronx. Välkommen tillbaka till Manhattan, 5th Avenue. Här ska vi springa nu, länge. Springa och kanske gå lite. 7 kilometer kvar och nu krampar båda benen. Du måste ha fan gå lite. Och vill man ha mycket publikjubel så ska man ju springa bakom Hulken. Det är ungefär drygt 5 kilometer kvar. Jag springer i 6 tempo. Och fan trodde jag, om det inte bara regna lite. Det var väldigt välkommet. Det har varit otroligt varmt. Ja, det var varmt. 3 miles kvar. Och det krampar i benen. Jag måste gå lite. Båda låren krampar och vänster vad. Hattan. Det är rullande kullarna stad. Nu är det uppför, uppför. Men man får lite hjälp på vägen. Nu viker vi av i Central Park. Och nu har vi det här läget. 4 kilometer kvar. Och höger ben har krampat ihop. Helt. Ja. Snart väntar barnen. Över 1 kilometer. Måste ta mig dit bara. Ah, jag fick igång benen lite grann. Men nu är det 6:30 tempo. Hej på er. Hej. Åh, du då? 2 kilometer kvar. Det här är jättebra. 2 kilometer kvar. Knapp. Rock'n'roll, rock'n'roll. Sista pushen.
in i Central Park. Keep walking. Keep walking. Keep on moving. Oh God, heavens. Congratulations. Thank you. Congratulations. Medaljen. Oj, oj, oj. Det var ett fantastiskt lopp. Jävla grej. Men fasen vad dåligt jag sprang där. Ah, det var ju synd. Åh, aj, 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 vilken burpa. Hej, hej. Anders, Vegan Runners. Det var tufft. Jobbiga backar, ganska varmt. Slitigt. Ja, det gick bra. David, Anders Runners. Efter, efter första 15 gav vi nästan upp. Så jag bara tog det ganska lugnt. Och sen efter 35, då ville bara i mål. Det känns lite som Walk of Shame. Alla är så slagna, men förmodligen är de allra flesta väldigt lyckliga. Även om för egen del var väl inte riktigt som jag hade tänkt mig. Det är inte bra att turista i New York en hel vecka innan man ska springa mara. De här benen var inte mara dugliga. Jag borde slagit av mycket tidigare när jag kände att det här är inte dagen. Det här var min sämsta mara. Men kanske den häftigaste. Det var ju vackert så. At that point, I was like, okay, like you.